Vad är en tillväxtmarknadsfond? Det är en fond som investerar mot tillväxtmarknader. Men vad är tillväxtmarknader? Kan låta självklart, men det är inte alltid det. Det är nämligen så här att man har några utvecklade länder, till exempel USA, Sverige, Japan. Och så finns det länder som är på tillväxt och kan bli utvecklade länder, men som ännu inte riktigt är där. De kallas tillväxtmarknader. Eller på engelska kallas det här för emerging markets. Och tillväxtmarknadsfonder ja, de följer ju tillväxtmarknader. Och är det så att det är en indexbaserad tillväxtmarknadsfond, då brukar den som vanligast följa MSCI Emerging Market Index. och Det är det här indexet som består av dessa länder. 25% av portföljen består av aktier från Kina. Och Tre fjärdedelar består av aktier från Kina, Indien, Taiwan, Sydkorea och Brasilien. Så de fem länder och bolag därifrån dominerar totalt det här indexet. Vissa tillväxtmarknadsfonder följer till exempel inte det här indexet. Då kan det vara en helt annan fördelning. Vissa indexfonder följer ett annat index. Men det är bra att ha som tumregel att generellt, tillväxtmarknader där dominerar Kina, Indien, Taiwan, Sydkorea och Brasilien. Här har vi ett exempel på en tillväxtmarknadsfond. Till att börja med så ja, det är Nordnet tillväxtmarknadsindex, så det här är en indexfond. Och det finns flera olika index när det kommer till tillväxtmarknader, så det är bra att kolla i sammanfattningen vilken det är och läsa mer om just det indexet man investerar i. För det faktum är att du investerar emot ett index med en indexfond. Och Du kan också se vart någonstans är det man investerar emot. Och ja, Helt uppenbart är det typ i alla tillväxtmarknadsfonder. Asien dominerar. Men det finns även frontermarknadsfonder. Och vad är en frontermarknad? Ja, tänk så här. Först har vi utvecklade länder. Sen har vi tillväxtmarknader som är på väg att bli utvecklade länder, men inte riktigt där. Och alla andra länder som inte räknas som tillväxtmarknadsländer eller utvecklade länder kallas för frontermarknader. Och här hittar vi länder som Vietnam. Och flera andra. Det finns en del fonder och de fonderna brukar vara aktivt och därför brukar avgiften vara högre än ja, tillväxtmarknadsfonder. Men det är inte så konstigt. De här länderna är lite mer svårköpta, lite dyrare att ha mot. Å andra sidan så finns det många intressanta länder bland dem. Så håll ett öga på frontermarknader också och det är bra att veta att det är en skillnad mot vanliga tillväxtmarknadsfonder. Nu kan du vara en tillväxtmarknadsfond är. storliga lycka till!